God morgon. Ledaren för det islamistiska extrempartiet, Centerpartiet, Annie Lööf, hon har ju 2 barn. Jag tror det är 2 döttrar. Ändå så vurmar hon ju för våldtäktsmän och sådant, att de ska få stanna i Sverige till vilket pris som helst. Man kan ju undra varför. Vill hon att sina döttrar ska bli våldtagna? Nu umgås hon ju med pedofiler och vi svenska skattebetalare får betala ledigheten för en pedofilälskare. Det har kommit fram en partisekreterare där också som visst ska vara en pedofilälskare med. Jag tycker socialen ska gå in och se lämpligheten att Annie Lööf får ha vårdnad av sina barn. En som älskar pedofiler och som vill islamisera Sverige med våldtäktsmän tycker inte jag ska ha hand om sina barn. Det är min åsikt. Hon kanske är en jättebra mamma, men en mamma ska också ha rätt värderingar. Annie Lööf har inte rätt värderingar. Hon vill ta hand och betala för pedofiler. Hon vill att svenskar ska bli våldtagna i sitt eget land. Jag tycker det är hemskt. Så jag uppmanar alla att skriva till Centerpartiet men också till socialtjänst och andra myndigheter. För de måste titta in på hennes lämplighet. När man hör henne så är hon ju faktiskt i mina ögon mentalt sjuk. Det är vad jag tycker. Sen känner inte jag henne. Jag vill inte lära mig känna henne. Det är en av få människor jag inte skulle vilja vara ens i samma rum som. Det är mina 2 cent här på morgonen. Hej!